Idag ska vi prata lite om in-ear monitors, vilket mest är ett fancy ord för hörlurar, för att skilja dem från högtalarmonitors, de här triangelliknande högtalarna som man brukar se i framkant på scener, som till exempel den jag har just här. Men istället för dem kan man använda hörlurar för att lyssna på det som händer i resten av bandet, eller vad det nu man spelar i för någonting. Vilket vi har gjort en hel del på alla distansspelningar som varit på sistone. Tidigare har jag helt enkelt använt hörlurar, vilka som helst. De här till exempel. Och det funkar alldeles utmärkt. De går att koppla in i mitt rack i hörlursutgångarna där. Och man kan lätt sätta fast dem liksom som man brukar göra. Typ så här. Och om man tar på dem så här på baksidan så syns inte sladdarna lika mycket heller. Vilket fungerar bra så länge man har en tillräckligt lång sladd. De är lite småfula i vägen, man ser dem ganska tydligt. Vi använde till exempel de här på Dobbycon Line i somras. Så, för att förbättra det här har jag köpt några hörlurar som faktiskt är gjorda för att ha som in-ear monitors på konserter. Så vi ska testa 3 olika modeller, så får vi se om de är någonting att ha. Först ut är T-Bone EP4. Ett lite billigare märke, men ändå helt okej tror jag. Det kommer in en sån här fin liten påse. Och med 3 olika såna här storlekar. Och här är själva lurarna som är ganska genomskinliga på den här modellen. Jag valde mellanstorleken till att börja med. Dags är produkt nummer 2 som var bistock på tomman. Vilket innebär att det är någon annan som har köpt den tidigare och returnerat den. Men de får ändå samma garantier och alltid lite lägre pris. Och detta är alltså Fender Pure Sonic. De svarta. Kommer i lite plastigare förpackning än T-Bone-versionen. Vilket jag egentligen tycker är ganska jobbigt för det slänger man ju bara så det känns rätt onödigt. Men det kommer inte mindre än 4 stycken sådana där storlekar. En sån här adapter, alltid bra att ha. Och okej, några storlekar till. Och en konstig adapter som jag inte riktigt vet när man ska ha den till. Men kul, I guess. Och slutligen en till bistock och samma produkt faktiskt. Fender Pure Sonic, men det här är den vita varianten. Okej, så först ut att testas är T-Bone EP4. De här är ju ett billigt märke, men de känns ändå relativt hållbara tycker jag. Ganska fin kabel med vinklad kontakt. Nu ska vi se, så när man ska ta på de här är det viktigt att få rätt öra då. Så vi har vänster, märks ju tydligt där, ja. Vänster där. Och då har vi höger här. Och sen tar man bara sladden över örat sådär. Och så kan man även dra åt den här med en liten plastplupp här. Sådär någonting. Tjusigt. Ganska gömt va, eller? Mycket diskret. Ska vi se om ljudkvaliteten är något bra. Ja, det är inte så dumt. Det är inte världens bästa lyssningsupplevelse, men det är ändå en ganska tydlig bas. Och mellanregistret och diskanten också helt okej. Definitivt tillräckligt bra för att höra liksom alla stämmor, vad man är i låten och så vidare. Jag skulle nog inte använda dem för liksom att lyssna på musik med, men det är inte riktigt det de är till för. De är till för att höra musiken och spela till så att slutprodukten ska bli bra. Ja, men 3,5 av 5 eller något sånt. Helt okej lyssningsupplevelse. Jag tycker den här är väldigt diskret. Syns knappt alls. Genomskinliga plasten fungerar väldigt bra. Inte illa. Nästa kandidat. Fender. De svarta i det här. Ja, den här kabeln känns som att den är lite högre kvalitet tycker jag. Också en vinklad kontakt. Och dessutom, viktig detalj, den här har ju en inbyggd sån här mikrofon med volymkontroll. Vilket är smidigt om man vill koppla den till en telefon. Och även kunna prata i den, vilket är ganska ovanligt att göra på scen. Men det finns väl situationer där det kan vara bra att ha. Och då borde ju mikrofonen vara den som är vänster, för så brukar det vara. Såna här. Dåligt markerat dock. Ser inte riktigt någon markering. Men det är, å andra sidan syns det också på själva bågen, för den går liksom bara åt ett håll med såna här. Och det är mycket riktigt vänster som är den där mikrofondelen. Okej. Sen höger då så här. Kanske syns lite mer eftersom att den svarta detaljen är så tydlig här, men kanske inte gör så mycket. Ändå ganska diskret. Ska vi se hur den låter. Den här har väldigt mycket bas jämfört med resten av alla frekvenser. Kanske inte är så dumt om man vill verkligen känna rytmen i låten, mycket bastrumma, eller om man spelar bas kan det vara skönt att ha. Och man ska verkligen se till att de sitter in ordentligt. För om man bara har dem lite halvvägs så är det ganska dåligt. Men trycker man in dem ordentligt funkar det ganska bra. Kvaliteten är ändå ganska lik.
Men den här har ju mikrofonen, så det är ju ett plus. Ska vi se hur den låter? Hallå, hallå! Det här är så som mikrofonen låter. När den sitter så här bakom. Ska jag ta ner den lite, se hur det låter. Den hänger mer normalt här kanske. Så, nu ligger mikrofonen lite mer normalt. Men det kanske inte är så stor skillnad. De är overall lite sämre i ljudbilden eftersom att basen är så tydlig. Å andra sidan vägs den upp av att den har en mikrofon, så ungefär samma skulle jag säga. Och de vita ser jag ingen poäng med att testa eftersom att det är exakt samma modell som den här förutom att färgen är annorlunda. Om man har blond hår eller något kanske är lättare att gömma den vita, jag vet inte. Eller om man bara vill ha en snygg vit öronsnäcka och inte ha råd med de där guldiga som Lady Gaga hade. Men det var allt för den här gången. Om ni har kollat noga på spelningar jag gjort på sistone så kan ni ha sett att Lee faktiskt använder de genomskinliga lurarna på Pussycat Dolores spelning på Owlfest. Och jag använder de svarta Fender-lurarna på Shortsound-spelningen. Just eftersom att jag ville ha mikrofonen för att kunna prata med de andra i bandet innan och efter spelningen. Och det funkade faktiskt riktigt bra. Så jag kan rekommendera. Det finns ingen större poäng att lägga mycket mer pengar så här om man inte är någon extrem ljudsnobb. Vilket jag som tur är inte är.